Hallå, hallå! Det är Kungus här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och vi är i X-Mines. Eller inte i, men nästan va. Vi är så nära man kommer utan att vara i X-Mines. Vi är vid X-Mines i alla fall. Och vi är i Minecraft 1.18. Så det betyder att världsgeneratorn har ändrats en del. Och det betyder också att det finns lika långt ner som X-Mines går till... Alltså, fattar ni hur djup den här världen är nu plötsligt? Och ja. Så i det här avsnittet hade jag tänkt gräva ut hela nästa X-Mines under den här. Nej, fy fan. Dessutom är ju Deep Slate som ska vara här nere typ 10 gånger svårare att gräva än sten. För sten går instant. Deep Slate går inte instant. Alltså även när jag har efficiency 5 och haste 2. This is about it alltså. Det blir inte bättre än så. Så att gräva ut resten av X-Mines är ett ganska ambitiöst projekt. Om någon vill ta tag i det på Lekani, sure. But it ain't gonna be me this time. Däremot, det finns en annan grej, mindre grej de lagt till i 1.18 som jag vill mixa med lite i det här avsnittet. För ljus. Förr i tiden var det så att mobs kunde spåna när det var 7 eller mindre i ljus. Så en fackla skickar väl ut 15 ljus och det betyder att ljuset når 15 block bort. Och men rör du dig 7 block bort från facklan, då kan mobs börja spåna. Och det har de ändrat så att mobs behöver spåna i 0 ljus. Det vill säga du måste röra dig 15 block ifrån facklan innan mobs ska kunna spåna. Och det är ganska huge, kolla här. De här facklorna sitter långt ifrån varandra. Men inga mobs kan spåna här, inte ens i närheten. Om vi kollar här på Sir Client Light. Block är 6, så i gamla uppdateringen 1.17 så kunde mobs spåna här. För det är mindre än 7, men inte längre. Inte längre. Så de här sitter liksom dessutom ganska nära varandra. För så här, 6, du har fortfarande 6 blocks marginal. Så du skulle kunna flytta dem åtminstone 5 block. Och det hade varit helt lugnt. Och till och med 6 block om jag tänker efter. Men det kanske låter som att jag är lite för överhypad för detta. Liksom, vad fan. Det är inte en jättestor grej. Det är bara att de kan spåna. Det krävs dubbelt så... Det är bara att det krävs hälften så många facklor för att lysa upp ett område. Nej. Watch this. Det krävs inte hälften så många facklor att lysa upp istället. Det krävs en fjärdedel så många facklor att lysa upp istället. För att de har dubblat räckvidden av en fackla, om man säger så. Om man kallar facklas räckvidd området som den... eller... Så långt den kan vara för att undvika att mobs spånar. Om det är en facklas räckvidd. Så har de dubblat räckvidden. Men räckvidden är endimensionell. Det är bara i en riktning liksom. Du har antingen 7 eller 15 block i en riktning. Men området den täcker. Är tvådimensionellt. Så basically. Watch this. Om jag sätter en fackla här. Och så gör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så här basically. Om detta var 1.17. Satte du en fackla här. Så kunde inga mobs spåna på något av de gråa blocken. Men så fort du kom utanför dem. Även om det var ett block här uppe. Så kunde folk spåna på det. För ni ser. Här är 6 i ljus. Här är 7 i ljus. Wait. Det blir till och med ännu mindre va? För de kan spåna när det är 7. Det borde bli så här. Ännu mindre.
Men okej, ni fattar grejen. Så här mycket kunde man skydda med en fackla för. Men nu... Nu ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Betyder att det här är 1. Nej, där är 0. Här är 1. Okej. Okay. Så 13 block ifrån en fackla. Och i 1.18 så täcker en fackla så här mycket. Alltså, ser ni skillnaden här, eller? Det här är som... Och det... Det är mer än bara dubbelt så mycket block, eller hur? Den här har 98 block. Det ser ut som mindre, men det är faktiskt 98 block. Den här däremot är 392 block. Så basically, en fackla för att täcka allt detta istället för en fackla att täcka detta. Det är en stor ändring i hur man kommer spela Minecraft. Och jag tänkte knyta tillbaka detta lite till en video jag gjorde ganska nyligen. Timelapse-videon när jag renoverade i Fabulania, om ni har sett den. Annars, se den. Det är jävligt satisfying timelapse, som jag får säga så själv. Men en av sakerna jag gjorde under den timelapsen, eller det projektet, var att jag byggde... Och det här låter väl korkat om man inte har sett timelapsen. Jag byggde det här berget. Här var inte berg förut. Det här var berg. Man ser ju så här, jag skulle aldrig bygga så där fult. Couldn't be me. Men det här berget har jag byggt. Den här dalen var inte här förut. Och hela vägen bort... I alla fall hit är sånt som jag bara byggt för att täcka. Det var en stor jävla vattenpöl här förut. Och det känns som att man kan inte göra någonting med vattenpöl. Men man skulle kunna göra någonting med en cool dal med berg. Så jag byggde helt enkelt det. Också med i timelapsen. Se den. Det är jävligt coolt. Men. Kan man ta sig igenom här? Jajamän. Då finns ju förstås ett stort utrymme här under som man skulle vilja lysa upp. Och nu kan man lysa upp det utan att det blir för ljust. För så här, man vill inte att det ska vara för ljus här inne heller, eller hur? Det ska vara creepy, men inte creepers, om man säger så. Och nu kommer man kunna göra det. Man ser ju knappt någonting här. Aj, aj, aj. Så jag tänker jag sätter ut facklor nu. Sen ska jag nog ändra så att det blir något snyggare. Men alltså kolla det här. Vad är ljusnivån här längst in nu? Här är det fortfarande 0. Men jag sätter en fackla där. 2, 1. Ja, kolla. Åh jävlar, nu trillar jag ner i någonting. Med creepers. Get away! Fy fan. Aj. Vad är det för ljus här? Kolla! Här borta så kommer ni inte kunna spåna monster. Det är helt galet. What? Så nu kan jag basically gå och ganska sällan sätta en fackla. Och det kommer fortfarande typ duga. Så let's go. Vi lyser upp fjorden här, eller vad säger jag? Kusten. Tänkte jag säga. Okej. Okay. Kolla hur jävla mycket snyggare det här måste ha blivit. Och förmodligen mer eller mindre spawnproof. Aj! Ha! På tal om spawnproof. Där är det definitivt nu spawnproof ännu. Men kanske räcker med en fackla.
Vad är det här uppe nu? Här är det förmodligen mörkare än så. Block 2. Kolla. Till och med här. Fast jag kommer nog ändå behöva sätta en fackla där för att skydda de två. Men, alltså. Vilken upgrade. Nu kan man ha ett kusligt område där det inte är creepers och skit. Så det är nice. Det är jävligt nice. Och ja, jag hade väl typ hoppats att folk skulle bygga lite hus här. Det hade varit coolt att ha liksom en undermarksstad där hus gick på olika spångar mellan vattnet och så här. Så om du vill göra det, antingen hoppa in på Lekani om du redan är här, eller om du inte redan är här, ansök till Lekani och sen hoppa in här och bygga någonting. Det är öppet för vem som helst egentligen. Aj, oh herregud, här blir det tufft. Ah, nej! Ja, tur att man har mobgriefing av då. Eller? Vad fan, blev det ett hål här? Nej, då skulle jag ha sett att det droppades lite saker till något gammalt hål. Och då är frågan om vi ska spendera resten av det här avsnittet med att kanske gå ner på djupet här i Favolania. För plötsligt finns det ju, har jag hört, riktigt episka grottor här nere. Vart har vi ett mineshaft? Vi har ett riktigt jävla gammalt mineshaft. Alltså det där är ett av de första hus som byggdes på hela servern. Så det är liksom nästan 9 år gammalt. Och det hade ett mineshaft. Detta var vår första mine liksom. Och den går väl ner till lager 12 om jag känner de här gubbarna rätt. And it's time to go deeper. Här kanske. Kan jag ta dem där? Deep slate, deep slate. Man märker inte så stor skillnad när man inte har haste. Det känns ungefär som att gräva sten. Det här är så jävla galet att de faktiskt valde att göra om alla världar. Alla tidigare världar är omgjorda nu. Har man byggt en riktig perimeter, en mera ambitiös perimeter än X-Mines, så är det bara hej då, du måste nu gräva dubbelt så mycket till och det är mycket svårare att gräva. För det finns anledning till att folk vill gräva stora perimeters, för det gör det mer, det gör det liksom bättre för mobs att spåna. Eller vad gjorde jag, vet inte om de har ändrat mobspåning nu också, men back in the day så ju lägre ner. Ja, det var bara något bös på genereringen, renderingen, whatever. Jag hör folk här. Guld. Jag gillar faktiskt att de har ändrat årsen så att de ser lite mera ut som man skulle förvänta sig att hitta dem. Förutom järnmalm tror jag inte alls ser ut som man förväntar sig att hitta järnmalm. Men det är nice att ha lite variation så att inte alla har samma mönster. Fortfarande ingen grotta. Hur långt ner är vi?
Minus 21. Ja, oh, herregud. Det här var något annat. Vad fan är det här? Tuff! Tufft! Wow, det blev precis som i Sagan om de bannlysta. Vad är det där? Tufft. Vad fan är det här? Tuff! Oh, mer tuff. Tuff är ju mindre tuff att gräva än Deep Slate. Det här var ju jättemycket. First contact, boys. First contact. Ska vi se om vi kan ta oss ner här. Åh! Oh. Åh oh, nej, jag är inte... Ja, oh, oh, förstås. Jag har ingen... Jag måste käka. Mhm. Hur markerar vi att det är en sån här då? Guld har vi. Vilken flex. Vi sätter ut lite guldblock här. På trappan. Oh. Alltså det är någon av de här liksom breda små minesen. Och någon jävla... Okej, okay, okej. Okay. Man förstår ju att de ändrade fackelmekaniken. Tänk att lysa upp en sån här för det hade ju varit liksom, ja. Det hade ju tagit ett halvår att bara gräva kolen för att få tag i de facklorna. Oh, wait, det här. Lush. Är vi en lusht grotta nu? Det ser väldigt olusht ut. Men det är ju lite såna här grejer. Åh oh, jävlar, högt det var i tak. Aj! Åh oh, jävlar, vilken knockback den här gravar av. jag tror att vi ska göra så här. Vi går in i... Videosetting, shaders. Shader options. Och ökar minimum emissive light så vi kan se lite vad som händer här. Nej, här ser det inte ut att vara mer, men jävlar, alltså bara en sån här grej. Och det här är ju ingenting mot vad man har sett i trailers. Det ser så jävla nice ut. Hallå eller? Hallå eller? Du hittade en litet hål där du, din jävel. Vad händer här uppe? Inte mycket antar jag. Väldigt trång grotta. Åh gud, här vill jag inte vara. Den här var ju... Åh, vad äckligt. Det är en jättetrång ravin ju. Men den leder ingenstans så... Ja. Eller? Nej, här slutar den. Gick vi någonsin åt detta hållet? Alltså den här känslan av att en grotta aldrig tar slut var ju redan stark i gamla Minecraft. Men här blir det bara next level. Det är liksom 10 olika typer av grottor som bara växer in i varandra. Men det där borde varit den här grottan eller?
ser inte ut att finnas några fler vägar, eller liksom, ja, man kan säkert hitta, men okej. Okej. Intressant, intressant. Och här fortsätter det till och med. Kunde lika gärna passa på att ta lite redstone. Eller vad är detta? Deep Slate Redstone Ore. Ja. Men vet ni vad? Jag tror att det börjar bli lagom att avsluta avsnittet här. För jag har fått göra det jag ville göra i detta avsnittet i alla fall. Och vart är bättre att avsluta det än här där det var så jävla mysigt. Så jag säger så här. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Av Nu tänker jag göra. Hej då!